Ekerman får tag i den. Innan han lyfter den här mot Stoltz. Är offside eller är Stoltz fri för 1-0 Eskilsminne. Här kommer Stoltz med avslutet. Och det är en fin räddning från Isera. Wennergrund hittar upp till Olofsson. Vad hittar Olofsson på härifrån då? Nygård här ute. Nygård tar skottet. Onsala kan fortsätta. Nygård. Bra med vänster då. Nilsson med ny räddning. Nygård igen och Nilsson igen. Och sen ligger det turen där och Nilsson får inte undan den. Jo, han får det till slut. Nu är Eskilsminne som börjar gå lite framåt igen. Getachev söker den här bollen. Och det blir någonting. Det blir mål ju också. Det är Stoltz som gör 1-0 för Eskilsminne efter den där chansen. Nu lägen här då kanske. Skottläge kommer. Och räddning och returen i mål. Och då är det Andersson som gör sitt sjätte mål för säsongen. Ut mot Seger och Lene Sjö som är där. Getachev spelar den här bollen vidare och skottet kommer. Vad gör de härifrån då? Åkerman spelar ut den till höger. För att få tillbaka den. Åkerman skjuter. Och en viktig block. Men då har vi en straff. Från 11 meter. Här kommer Rasmus Wendt. Och han sätter den. Landskrona-lånet Rasmus Wendt utökar till 2-1.